Hej allihopa! Is gaming här! Yoshi's Woolly World! Yoshi's Woolly World! Yes! Och idag så är det en special. För att vi är klara med första världen. Fast det är en bana kvar. Det är specialbana. Specialbana. Är det något höger här? Over here. Här. Specialbana. Yes, very much special. Och ja, vi kör bara. Mm. Och den heter till och med special. Kolla, ett S. Hang Tang. Okej. Tang. Spännande. Jag vill ha aldrig vattenmelon. Jag tror det är så att man kan skjuta vattenmelon hela tiden. Eller sådana kärnor. Det borde göra. Eller det kanske kommer massa vattenmelon hela tiden. Jag vet inte. Något hoppas man vill skjuta. För jag är en vattenmelon också. Oj. Man får såna här då. Och så kommer han säkert upp så här. Så när man och jag glömde bort kontrollerna. Hon kom och söt jag. Ja, Elin är röd, jag är den här grejen. Jag vet inte vad jag är från. Det känns som här kommer. Jag bara, Oh my god. Och jag bara, Jeffy! Vad ska jag göra? Oh my god! Jag hjälpte dig där. Jag räddar ditt liv. Jag vill skjuta på den där. Vi fick den. Men man kan om du släpper så här den. Och sen så trycker du på den igen så svävar du lite till. Mm, det där jag gjorde innan. Ja, okej, bra. Så att du inte skulle dö. Ta vatten med den. Jag försöker. Okej. Let's go on. Sväng. Oh my god, det är jättemånga slag, guys. Kom igen! Vi kan dö. OMG, run. Nej, jag har ingen vattenmelon. Hallå, jag behöver dig. Vi måste skjuta på den här. Eller du har vattenmelon. Skjut på den. Jag hämtar dig. Vi kan inte ta den där badgen där man så inte kan ramla ner. Jo, men kan vi göra det nu då? Nej. Vi kan inte gå tillbaka. Jag vill ta den. Okej då. Men jag vill ha den. Okej, nej. Power badge. Nej. Kan man ändra? Det är så power badges. Ja. Vilket tur. Jag kan man ha fler kanske? Jag kan inte gå ner. Jag kan gå ner. Jag kan inte göra det. Men det är för att jag kanske är inne på min. Och så måste jag göra. Nice. Men nu byter den eller? Ja, nu byter den. Aha, den byter. Okej. Men vad händer? Vänta, jag har vattenmelon tror jag. Ja. Ah, men bra. Men hur gör det när vi ramlar ner? Jag vet inte. Vi kommer väl tillbaka antar jag. Varför gör vi så? Jag vet vad vi kan ramla ner. Jag vet inte, men testa ramla ner en gång då. Vänta. Okej. Okay. Oh! Men jag når inte upp till dem. Ah, man kan inte så bara. Nej, jag är kvar. Jag kan äta dig. Okej, äta mig. Men nu är du chill. Åh, jag tog båda. Vilken konstig barn. Ja, men det är så special. Kolla, man kan bara studsa den. Åh, gud. Give me. Åh, gud. Wow. Oj. Jag hade en sån här. Ja, men jag har. Men nu är det chill. Man måste studsa upp igen. Det är jättekul. Då får man så här fart också. Ja. Det är asbra. Gud alltså. Oj, vad många du har. Det är bra. Oh my god. Nej, jag dog! Jaha. Men här finns massa då. Nu tog jag dem. Hur dog du? Jag hade för lite liv. Mm-hmm. Oh my god! En Daisy? Jag såg inte den. Jesus. Nej, jag blev uppäten. Och jag också. Jag blev... Nu förlorar jag mina. Oh my god! Nej! Vill du uppäta den igen? Ja! Vill du uppäta den typ 3 gånger? Vad är du? Dö inte! Nej, men hur ska jag dö? Men du har ju du kanske går in i någon av dem. Nej, men jag går inte. Jag ska ju äta dig. Oj, jag åt igen. Oj, jag kan inte prova den! Vänta, vill... Men jag kan inte. Vänta, kom hit. Det kanske är en stamp här. Oh, ja, det var det. Det var bra. Det är typ stamp i typ alla. Ja,
det är så special. Oh my god, jag är uppäten! Nej, jag dog! Kom igen, du klarar. Jag får inte gå dit. Hallå? Anna, jag blir uppäten! Hallå, kom! I'm here. Jag hotar om. Jag ska bara falla ner här. Men här är en grej. Det var inte sant ens. Fuck you. Oh my god. Oh my god. Den här banan är jättesvår. Ja, men det är inte så svårt när vi har det här. Men det är så svårt såhär om... Det här skulle vara jättesvårt. Ah! Jag blev uppsäten. Dör inte. Jag står här bara. Aha. Ja, men jag lever. Oh my god. Den var så eat you. Oh my god. Har jag glömt bort kontrollerna? Ja, jag med. Så jag vet inte hur jag skjuter. Men jag vet inte hur du... Jag tror du skjuter med A. Ja, just det. Ja. Nu kommer jag på det. jag klickar på det hela tiden. Jag bara, hallå. Jag kommer dö snart. Jag kommer också dö snart. Ta den då. Ah! Det är sån. Nej, jag vill ha den. Ah! Hur ska man ta den? Jag kan ta den. Jag tog den, med då. Okej. Okay. Ja, men vi fick alla. Vi får en ny Yoshi då. Här är jag. Kom. Oh my god. Det är finally lite liv. Oh. Give me. Jag kanske inte skulle göra så här. Nej. Kom igen. Oh my god, vad händer? Nej, jag har upp mig. Oh, jag svalde dig också. Svalde mig. Oh, jag försöker. Dör inte va? Vad är du? Kastar du dig? Nej. Ja, så. Så. Jag glömmer bort kontrollen hela tiden. Kastar du på den? Mm. Oh, gud. Kan man gå in eller? Mm. Så. Oh my god. Alltså, den här bonden är jätte... Jättekonstig. Ah! Oh my god. Jag dog! Dog du? Ja. Jag ska samla på mig några. Jag blir lite rädd. Jag glömmer bort kontrollen hela tiden. Nej, jag dog. Bajs. Ska vi gå ner? Ja, vänta, jag vill ha lite... Nej, många ting här! Finns. Nej, jag råkade gå ner! Nej, jag råkade gå ner. Vi kan gå upp igen. Nej, jag dog. Eller jag dog inte, men... Va? Nej, jag dog inte. Jag förlorade alla de liv. Vilken konstig barn. Oj, förlåt. Just så lade du mig. Tar du den grejen då? Nu har vi fått alla basics. Oh my god, vad bra vi är. Eller vill du ha mer? Jag ska ta till stöd. Ja, det tar stopp nu. De åker ner. Sådär, ja. Okej, let's move on. Jag vill bara bort härifrån. Jag vet inte att de ska dra dem ner på mig. Det är 1920 stamps. Åh, fick alla stamps? Allt! Vänta, har vi fullt liv? Ni var inte fullt liv. Har du fullt liv? Nej, 10. Mm. Mm. Men vad så? Vi fick nästan allt. Och så har vi jättemycket ull. Ja, sen är det slut också. Innan har vi typ inget. Åh. Åh gud, men det var konstigt. Ja. Är vi klara? Jag fattar inte vad som händer. Nej. Jag bara, vad är det som händer? Nej, inte jag heller. Men det var bra att vi tog den där farligt upp hit. Annars vet jag inte hur det är. Men vi fick alla ull. Vad vi kommer få. Vad var det för färger? Det var typ svart. Svart och blå. Var det inte vit också? Var det vit? Jag vet inte. Svart, vit och blå tror jag det var. Men vad är det för någonting? Gud. Ingen aning. I'm so thrilled. Tack så mycket. Congrats. Fina. Oh my god, so exciting. Ja, det var bara blå. Vad är det? Vad är det? Det ser ut som en det? Butler. Wii U. Ja, det står Wii U på magen, eller? Ah. Jag bara, är det en butler? Butler, vad fick du tänka? Jag vet inte. Varför gick du så till butler? Ah, ja, men den här blev ganska kort, kanske. Ja. Men tack ändå för att ni har kollat. Mm. Det var lite... Det är lite konstigt. Vi visste inte riktigt vad som hände. Nej. Så det kanske blev lite så här... Konstigt. Konstigt. Jag vet, men det känns som att jag pratar någonting jag bara. Nej, inte heller. För det var så här. Det var inte jättesvårt, men det var så här konstigt. Man visste inte ta in allt. Man visste inte vad som hände. Man var tvungen att kolla det. Ja. Ja.
Tack så mycket i alla fall för att ni har varit med oss. Och prenumerera. Och gilla. Gilla, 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 gilla. Om ni vill att vi ska göra fler Yoshi World World, och det kommer vi göra, men... Vi gör det ändå. Fast inte vill det så kommer vi göra det ändå. Vi gör alltid fler Yoshis. Nej, men då ses vi. Hejdå. Hejdå.